Varmt välkomna till delfinal i Scania Quiz Trophy. Mitt namn är Jon Segersten och jag är ansvarig chef för servicemarknad Scania i Sverige. Superkul att ha er här. Scania Quiz Trophy, en tävling med 4266 deltagare. Fantastiskt. Och nu är vi framme i delfinal. Vi kommer att köra tre delfinaler, utse en vinnare i varje delfinal som kommer delta i den stora finalen. Och nu skulle jag vilja presentera deltagarna i dagens delfinal. Nu kör vi! Vår första tävlande heter Patrik. Hej! Patrik kommer från Väse. Han har ett åkeri som heter Dorsé Transport. Och till vardags kör Patrik en Scania R730 från 2015. Och en rolig sak, Patrik, om dig, det är ju, du har ju en häst som heter Vabis. Mm, det stämmer faktiskt. Den var vi hämtade i Norge. Som av en slump så var det lite Scania fanns även den familjen som hade hästen. Så det är inte jag som hade öppet den. Ha, fantastiskt. Sen har vi Vilma med oss. Hej, hej. Vilma kommer från Skellefteå. Vilma kör för familjeföretaget Renfors Åkeri. Och hon är faktiskt fjärde generationen som jobbar för det företaget. Vilma kör till vardags en Scania R450 från 2018. En lite rolig fakta med dig, Vilma, det är ju faktiskt att du gillar lampor både på lastbilen och i hemmet. Mm. Härligt! Vår sista tävlande heter Mikael. Hej! Mikael kommer från Östersund. Han är transportledare för Sandberg och Jonsson. Han har kört lastbil sedan 1999. En rolig fakta, Mikael, med dig, det är ju faktiskt att du har kört en lastbil in i en Antonov AN-124. Ett av världens största flygplan. Mm, det var spännande. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, då är det dags för tävlingen. Nu måste jag önska alla lycka till. Det här kommer bli otroligt spännande. Vi kommer att köra fem stycken frågor. En poäng för rätt svar. Och det är den som är snabbast att trycka på knappen som kommer att få svara. Nu kör vi igång. Scanias nya supermotor har branschledande verkningsgrad för att kunna ge kunden en överlägsen bränsleprestanda. Så då undrar jag. Vad är den termiska verkningsgraden i procent på den nya supermotorn? 1. 43%. Kryss 48%. 2. 50%. Patrik var först. Alternativ 2. 50%. Det är korrekt. Rätt svar är alltså 2. 50%. Och vi hoppar vidare till fråga nummer 2. Det nya avgas-efterbehandlingssystemet har ett integrerat avgasutlopp samt en större utloppsöppning. Och då undrar jag, vad vinner man på det? 1. Förhöjd avgastemperatur. Kryss. Förhöjt avgasmottryck. Eller 2. Sänkt avgashastighet. Mikael var först den här gången. Ja, jag satsar på kryss, ja. Det är tyvärr fel, så då går frågan över till Vilma som var näst snabbast. Mm. Ja, då tippar jag på ettan. Det är tyvärr också fel. Patrik, är du sugen på att prova? Ja, sänkt avgashastighet är väl en vild gissning då. Det stämmer bra. Det är alltså 2. Sänkt avgashastighet som är rätt svar. Ja, det var en lite klurig fråga. Men
Avgashastigheten har sänkts utav två anledningar. Den första är att bidra till en sänkt bränsleförbrukning. För med mindre mottryck så flödar avgaserna lättare ut genom avgas efterbehandlingssystemet. Och den andra anledningen, det är helt enkelt att vi vill virvla upp så lite damm som möjligt runt fordonet. Så det är anledningarna. Och nu går vi vidare till fråga nummer 3. Inom familjen elektrifierade fordon finns det många förkortningar. Vad är förkortningen för helt elektrifierade fordon? 1. HEV. Kryss PHEV. Eller 2. BEV. Vilma var först på den. Då tar jag 2. BEV. Det är korrekt, Vilma. Rätt svar är alltså 2. BEV. Snyggt jobbat! Innan vi hoppar vidare till fråga 4 så tänkte jag att vi skulle ta en titt på poängställningen. Och då kan vi se här att vi har Mikael på 0 poäng. Kämpa på nu, Mikael. I mitten med 1 poäng hittar vi Vilma. Och i ledning Patrik på 2 poäng. Det är 2 frågor kvar, så jag tycker vi hoppar tillbaka direkt in i fråga 4. Digitala uppkopplingsmöjligheter är viktiga faktorer i vårt arbete med både service och tjänster. Insamling och användning av driftdata från fler än 500 000 fordon globalt har hjälpt våra kunder att sänka bränsleförbrukningen, minska koldioxidutsläppen och optimera körbeteende. Så då undrar jag, hur många Scania-fordon har vi uppkopplade totalt i Sverige? 1. 1867. Kryss 21 760. Eller 2. 32 854. Patrik var snabb den här gången. Varsågod och svara. Ja, det blir ju en gissning om jag skulle tippa på att det är alternativ 2 kanske. 32 000. Bra gissat, Patrik, men det var tyvärr inte korrekt. Så då går frågan över till Vilma. Jag gissar på kryss 21 760. Bra, Vilma, det stämmer, bra. Rätt svar är alltså kryss 21 760. Och det gör att Vilma och Patrik delar på första platsen när vi har en fråga kvar. Blir det lika så kommer vi köra en utslagsfråga. Det betyder att om Mikael tar hem nästa fråga eller alla svarar fel så blir det utslagsfråga. Lycka till! Reservdelar. Scanias experter identifierar och ordnar snabbt fram de delar du behöver. Och vårt globala logistiknätverk ser till att alla Scania-reservdelar finns tillgängliga för snabb leverans. Så nu undrar jag, inom vilken tid kan du räkna med att du kan få dina reservdelar levererade globalt överallt i världen? 1. Inom 72 timmar. Kryss. Inom 48 timmar. Eller 2. Inom 24 timmar. Patrik var ruggigt snabb. 24 timmar. Det är korrekt, Patrik. Yes. Underbart. Fantastiskt. Bra jobbat allihopa, måste jag säga. Hur känns det, Patrik? Ja, det känns så jävla skönt faktiskt. Det känns jävligt gott. Vart har du parkerat din lastbil nu då? Vad sa du? Tack. Tack, Vilma. Vad sa du nu? Vart har du parkerat lastbilen nu då? Vart är du och firar? Du, jag slog tvärs in på en busshållplats här nu. Det är ju Värmlands län det här, så det är inte jättemycket bussar, så att det är ganska safe. Hållplats på E45. Ja, det låter ju som en fantastisk plats att fira på. Ja, det gör man.
Vilken spännande delfinal där Patrik tog hem vinsten och Vilma och Mikael, ni var också grymma. Nu ser vi fram emot nästa delfinal, delfinal 2, där vi kommer att ha 3 nya deltagare som gör upp om en finalplats. Ha det gott, vi ses!